en vän av Learn Swedish with Short Stories. Om du gillar videon, klicka gärna på tummen upp och dela den med familj och vänner. Vi är så tacksamma och glada för ditt stöd. Tack! Efter berättelsen kan du testa dig själv med frågor och svar. Länken till videon med frågor och svar ligger under den här videon i beskrivningen. Och kom ihåg, när du tittar på videon en andra gång blir det lättare att komma ihåg de nya orden och meningarna. Det är kväll och snön faller tyst över staden. Gatorna är blöta och glänser av ljuset från gatlyktor och skyltfönster. Bilar kör sakta fram på de tomma gatorna och luften är kall och klar. Glänser. Att något lyser på ett vackert sätt. Gatlyktor. Lampor ute på gatan som lyser på kvällen och natten. Skyltfönster. Ett stort fönster på en affär där saker visas upp. Det är fredag den 14 februari. Klockan är 5:30. Det är alla hjärtans dag. Minji går hem från jobbet. Hon har långt svart hår, mörka ögon och en röd halsduk. Det är mörkt ute och hon känner sig lite ensam. Alla verkar ha någon att fira dagen med, men hon har ingen. Plötsligt ser hon någon framför sig. Alla hjärtans dag. Många firar med sin partner eller sin familj. Halsduk. Ett tygstycke som man bär runt halsen för att hålla sig varm. Det är en liten vit hund. Hunden verkar ensam. Minji ser att den inte har något halsband. Hon blir orolig. Hon bestämmer sig för att följa efter den. Halsband. Här för djur. Används för att koppla fast ett koppel eller för att visa vem djuret tillhör. Orolig. Att man är nervös eller lite rädd för något. Inte lugn. Hon följer efter hunden lite på håll för att inte skrämma den. När hon kommer ikapp den så ser hon den rota i en soptunna. På håll. En bit ifrån. Inte så nära. Rota. Att leta efter något på ett lite oplanerat sätt. Just då kommer en man. Där är du ju, säger han och tittar på hunden. Åh, så bra. Är det din hund, frågar Minji. Nej, den har rymt från hundhemmet. Den har varit där länge, men den rymmer hela tiden. Minji känner plötsligt starkt för hunden. Rymt. Någon har tagit sig bort från en plats där de borde vara. Hundhemmet. En plats där hundar bor om de inte har ett eget hem. Hon vill inte att den ska vara ensam längre. Kan jag hjälpa till? Frågar hon. Mannen ser på Minji, nickar och ler stort. Ja,
Om du vill kan du ta hand om honom. Han behöver kärlek och trygghet. Minji bestämmer sig snabbt. Det ska jag nog klara, säger hon och ler. Vad heter han? Ingenting. Alltså, jag menar att ingen vet. Trygghet. Att man känner sig lugn, säker och inte behöver vara orolig eller rädd. Minji lyfter försiktigt upp hunden i famnen. Den trycker sig mot henne som om den redan känner sig trygg. Hon går genom stadens tysta gator. Hon känner ett lugn i kroppen, men också ett pirr av glädje. Vad ska hunden heta? Hon vet inte. Nu känner hon sig inte ensam längre. Hon har någon som behöver henne. Pirr av glädje. Ett uttryck som beskriver den känsla man får när man är väldigt glad eller spänd på ett positivt sätt. Nu har luften blivit kallare och snön faller mjukt över staden. Byggnaderna lyser i natten och månen lyser klar på himlen mellan molnen. Det är lugnt och stilla, men staden är en plats där allt kan hända. Mjukt. På ett stilla och lugnt sätt. Byggnaderna. Exempelvis stora hus, skyskrapor. Tack för att du tittade. Kom ihåg att klicka på länken här nere under videon i beskrivningen. Förresten, kom ihåg att klicka på prenumerera och dela videon med familj och vänner. Vi är så glada och tacksamma för ditt stöd, som sagt. Ha det fint!